drömmar. Daniel, hej! Välkommen! Hej. Det här var raska steg. Så ja. Nu ska vi se. Det var trevligt att du ville komma till oss, du. Du är den yngste deltagare vi har i programmet. Vad heter du efternamn? Öhman. Öhman. Daniel Öhman, och hur gammal är du? 8. 8 år. Varifrån kommer du då? Kalmar. Det bor du i Kalmar. Vad mycket trevligt. Går du i skolan där? Ja. Vilken klass? Två C. Två C. Och vad heter fröken? Gittan. Fröken Gittan, klassföreståndare då. Och så har du massa kompisar. 19. Och jag tackar, ja. Du, vad trevligt att du bjöd med dig ett par kompisar hit till oss idag. Vad heter de? Pytan. Rolf och Pytan fick komma med som dina kompisar. Men ska de inte sitta i soffan hos dig? Jo, men det är klart de ska göra. Ja, så har de gömt sig. Ta fram Rolf och Pytan. Har de gömt sig? Man ska inte ha sina kompisar under soffan. Man ska ha dem i soffan. Det är viktigt. Nej, men titta. Nej, men vilken strålande kamrat. Det var inte dåligt, hörru. Går de i samma klass som du? Oj, så, vänta. Nej. Så. Oj, vad de, oj, vad de, oj, oj. Amelia kanske kan hjälpa dig. Jag kan dig. Hjälpa dig här. Oj, oj, oj. Alltså, vi har fått en förfrågan om inte du eventuellt är den yngste, säger man? Jag behöver inte hälsa dig. De är inte farliga, hörru du, va? Man kan ha svansen här. Va, Daniel? Du, Daniel, man tror nämligen att du är den yngste cirkusartisten i det här landet, kan det stämma? När det gäller att hantera ormar, vill säga. Hur lång är pytan då, vet du det? Nej. Vad äter pytan för någonting då? Kaniner. Kaniner? Mm. Vad har du då? Vad har du pytan? Har du den här i skolväskan när du är i plugget? Det har du inte. Du, får man kompisar när man har såna här hemma? Kommer de hem och tittar då? Ja. Är det inte en liten ovanlig kamrat? Andra brukar ha hundar eller katter. Och du var orm. Mm. Nu vill jag säga hej, Linda. Hej. Du har bett att få komma hit för att du älskar ormar. Och skrev mycket trevligt brev där du säger att jag är lite ledsen för att jag har tappat min egen strumpebandssnok. Ja. Vad hade du för smeknamn på den? Masken. Masken. Var har masken tagit vägen, tror du? Jag vet inte. En kväll när jag var till tv då så hade jag väl antagligen att det finns ju glaslock, ja. Så hade det kvar då. Så en kväll när jag kom upp då så hade den öppnat glaset själv och så hade den krypit ut. Så jag vet inte var han tog vägen sen. Det vet du inte. Nej, så saknar man honom en del då. Ja. Sen skriver du så här att jag skulle önska att jag fick träffa en boaorm och hålla i den. Och det är precis vad jag ska få göra nu. Kom. Nu ska vi se hur det här går till. Du ska få träffa Pytan, en förtjusande kamrat i 2,5-metersklassen. Du ska inte ta vid själva huvudet. Har du träffat någon sån här? Du ska inte sätta dig på den heller. Nej. Nu får han slänga sig runt ditt fot. Ska kan det vara så? Kärvänlig kram du får där. Pytan kanske blir lite upphetsad av det här jättemötena. Ja, det är... Nu är det bara att ta. Nu får du fråga vad du vill. För Daniel är specialist på pytonormar. Tycker du att han är fin i pälsen? Ja, jättefin. Nu tar vi Pytan och går ut och bekantar, så Linda får en chans att bekanta sig närmare med Pytan. Kom, du kan gå först. Ja, du tack. Som vet hur man håller. Har du sett kom, från benet? Kom, Daniel. Titta, hur gör vi med benet här då? Va? Kom, Linda. Du får hjälpa till. Linda, kom och bär. Och du, Linda, där ute kan du få reda på allt så. Om boaormar och en pytonorm. Nu går vi. Så. Ja. Ut genom dörren. Adjö. Här. Hej då, Daniel. Så. Hej då, Pytan. Oj, oj, oj. Det är järva kast i det här programmet, måste man säga.